tvärt emot landslagstränare Per Mathias Högmo. Alltså, som jag nämnt här, du är upptatt av att bruka ballett in i fotbollsträning, men du verkar inte väldigt bekväm när du ska göra det själv. Nu måste jag säga att graden av hur mycket jag brukar det är väl lite sån, men att man kan bruka det som krydder. Det är ju som med balletten, vet du, att det är ju en extrem kroppsbehärskelse, sant, och koordination och inte minst fokus, och det är överförbart till fotboll. Du, det Djurgården som du har lyftet här i Sverige. Det sägs att de tillbjöd dig en massa pengar för att bli. Och det som jag har förstått är att du får något sånt som 4 miljoner eller sånt som tränare av landslaget i Norge, men att det var väldigt mycket mer du kunde tjänat på att bli i Djurgården. Hur mycket är det snack om? Hur mycket du har ditt avkall på? Ja, det svenskarna är rika, vet du. Alltså det har vi egentligen inte varit aktualiserat med några lönsförhandlingar här i Djurgården. Vi kom aldrig dit. Du har inte fått något tillbud? Nej, alltså vi har tillbud har jag fått om att kunna gå in i förhandling, men jag gjorde aldrig det för den norska landslagsjobben kom in från sidan och det hade jag lust till, även om det man är i fina Djurgården och det är en fantastisk arbetsplats så Det som för det har varit spekulerat mycket den uken i media, men det är inte riktigt att du har fått ett tillbud om en sum för att bli i Djurgården. Nej, det är inte riktigt. Det är spekulationer. Så okej, okay. Ja, för vi var så rört i Norge över att du valde Norge föran alla dessa miljonerna. Jo, men det är ju tillfället. Vi vill göra 20 miljoner och så var men likväl valde du Norge. Jag valde Norge för att det är som jag sagt det enda jobben som kunde få mig att förlata Djurgården. Det var Norge och det går på att det är den ultimata ledarutfordringen. Du jobbar med de bästa spelarna. Och det att få Norge till inte bara till slutspel men förhoppningsvis också prestera ett slutspel, det bränner jag verkligen för. Vad är realistiska mål nu att sätta sig? Alltså, målet är kristallklart. Vi ska till Frankrike EM i 2016. Det är det ingen tvil om. Och på resa dit så har vi ett par kamper nu i nästa vecka som vi önskar optimalisera och det är en bitte liten möjlighet självfølgelig, men det stora målet är Frankrike. EM. EM ja. VM gett upp. Ja, som jag säger, det är en liten möjlighet som vi ska jobba hårt för, men samtidigt så startar vi en längre byggeprocess. Ja, du tror inte på VM? Ja, alltså, vi är avhängiga av andra resultat i två grupper, så det är inte bara upp till oss. Men vi ska vara gott förberett, det kan jag lova. För Sverige tänker, de tänker att de ska klara VM, gör det? Jo, men de har ju en kultur på att ha varit faktiskt i slutspel nu i långt större grad än oss. Vi har ju inte varit där sedan år 2000, det börjar bli länge sedan. Så det är på tide för att säga det rätt ut. Skyldes dette er en del av forklaringen at det ikke finnes en Zlatan i Norge? Zlatan er, det har jeg sagt, verdens beste fotballspiller. Fantastisk. Fordi det man sett utenfra, så kan det se ut som det norske landslaget de har en del som har livsstilen til Zlatan, men bare ikke talentet. Ja, man ska inte undervurdera livsstilen till Zlatan, alltså, för den må vara bra. I så han inte varit där, men vi har om ikke... Jo, men jag tänker sån, har du varit lite mycket bling och Porsche i öppna cabrioleter i norsk fotboll? Ja, men där är ju egentligen identitetsdimension. Det där är spännande, vet du, för att visst man har goda resultat så kan du göra vad du vill, sant? Men har du inte goda resultat, sant? Då är det inte så käckt att köra Porsche, sant? Så, och sån har det varit lite. Ja, det toleransen för livsstil är inte lika rös när du inte presterar. Det tror jag man måste ta med sig. Samtidigt så har vi nu, om inte kommande Zlatan, så har vi kommande spännande, goda fotbollsspelare i Norge som kommer att markera sig nationellt och internationellt i framtiden. Det är överbevist om. Du kommer till att och skulle lösa alltså de problemen som att det finns nu eller de utmaningarna som du vill kalla det är bra du har gjort läxan, det är strålande. Jag är rädd på att den kom. Ja. Med alltså som ni nämnde, ballett är en av möjligheterna. Jag vet också att du brukar mycket poesi. Mm. Alltså detta är små virkemedel, men det är ju alltså jag brukar säga lite som förlåt att det handlar om att utveckla människa.
Och hvis någon blir god att spela fotboll så är det fantastiskt. Och när det gäller poesien så är den fantastisk netto för det att du får sagt mycket på kort tid. Eller med få ord. Och så är det nog med att spelarna måste stå upp föran varandra på en lite främmande arena, by på sig själv, ha reflekterat över vilket dikt ska jag välja. Så de läser, det är inte du som läser dikt för det? Nej, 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 de läser dikt och de må bestämma vilket dikt de ska göra. Alltså, i Tromsø brukte jag ofta Hans Børli och hade en sån cirkel på det, men nu får de välja dikten själv. Och stå upp och de blir lite nervösa och då säger jag, jag har hållit föredrag så var det en kvinna som sa, du kan inte hålla på sån med spelarna dina, den blir ju nervös. Och så säger jag, hvis du inte kan läsa ett dikt från din egna medspelare, hur ska du då prestera fritt från 30 000 på Tele2? Ja, men... men då vill jag säga... Ja, men då vill jag säga... Läs ett dikt för oss nu, då. If you think you're beaten, you are. You gotta think high to rise. You gotta be sure of yourself before you can ever win a prize. Det kom fort. Ja. Har du skrevet det selv? Jesse Owens, 4 OL-guld. Oh, ja, det er det med dikt, altså. Ja, altså det er jo som med dikt, at du kan jo tolke det som du selv vil. I den tolkningen av Jesse Owens så handler det om å skape tro. Og når du skal få Norge til å oppnå resultater, eller Djurgården, så må du skape tro. Og tro handler om å være godt forberedt, gjøre jobben sin, da blir du rolig. Du är gott förberedd ofta, därför är du god, sant? Sånt blir det. Men du snackar ofta om det som heter flyt, har jag sett. Mm. Kan inte du förklara vad är det? Vad är flyt? Flyt zonemodellen till Šišlav Mihajlović. Nils Arne Eggen på 90-talet. Norsk tränare, väldigt känd. Ja, väldigt känd norsk tränare. Snackar om balansen mellan färdigheter och utmaningar. Alltså det att man alltid är i en flyt mellan de färdigheter man har och de utmaningar man får. Och det är en väldigt bra metodik att sörja för att människan är i flyt både som fotbollsspelare men också som hela människan så utanför. Är du ofta i det du kallar flyt? Ja, efterhvert som man blir äldre, mer lite mer reflekterad, får mer ballast så syns jag ofta är flinkare att sätta mig själv i flyt i förhåll till totalsituation. Att man tar de som du fotbolltränare, att du får tid att träna själv, att du får tid till fjällturen, att du tar dig tid till familjen, i det hela tatt att helheten går ihop. Men jag hade med en runde hemma nu och passa på att få fokus in, puste genom näsan, känna på det för jag skulle hit så att det vill verkligen säkra att det var i flyt. Men nu är du en ganska alternativ typ? Nej, det här är inte alternativ. Detta handlar om även om du kan säga mindfulness kommer Jon Kabat-Zinn och lite buddhistiskt inspirerat, så handlar inte detta om alternativ. Detta handlar om ren fokusträning som är väldigt rationell. Ja, så det är inte så väldigt mycket sån duftlys och ramadan och ingenting. Ja, det kan ju vara fint på rätta tider, men inte när vi tränar med fotbollsgutter. Inte i fotbollmiljö. Vi är inte så upptatt av duftlys där. Jo, det är det. Det är mycket parfym i garderoben. Men, det är mycket parfym, ja. Du spilte själv. Du har varit landslagsspelare. Ja. Hur många kamper? Ja, den första och den sista. Det blir en. Det var en, ja. Vi kommer tillbaka lite senare. Ska vi snacka lite om det att vara tenåring? Och då tänkte jag på dig. Vad slags tenåring var du? Åh. Var du han følsomme poeten eller var du? Nej, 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 långt ifrån. Det var Creedence Clearwater Revival. Det var bygdefest. Det var träning, ski, skøyte, fotboll. Det var det lokala idrottslaget. Växte upp i en aktiv familj där det var mycket politik och samfund. Så jag kände att jag hade en rik ungdomstid i Grattangen i Nord-Troms, i Sør-Troms. Ja, det är viktigt att huska var han kom fram. Ja, det är inte så lätt. Du skarret på ärran för uppvuxen i Sørlandet och så inom Grattangen och så har man ju varit fotbollstränare och då blir det mycket. Är målet att bli kallt Per Messias i Norge också, som du har blivit kallt här i Sverige? Alltså det lever väldigt gott med visst det blir det. För det betyder att vi har lyckats. Lycka till och tusen tack för det.